Hej tid. Vi hjertelig velkommen til hesa sendingene av Hjertamal. Jeg heter Daniel Adol Jakobsen, og sammen med meg Paul Ferre. Og jeg får spørre Paul en affær. Hva trygt Hjertamal i det, eller hva ligger det av Hjerta, Paul? Ja, det var en framme i morgen, Arne kom her. Hetta vi hva Hjertamal gods vi løyve møgnene. Og jeg tar i årsøk at det var bare 8 og 2 som Anna ringte og hittade. Han skriva i om dette til morgen, så har vi vært nekk opptidsen etter morgen. Hva Hjertamal gods vi morgen og løyve. Og det har vi vurset at her menkan hatt, altså. Att det stämmer att han i forum talar i mänkan om mänkan hatt till fäderna vid profeten. Men han är ju ändan som döven talar till okkar vid synen. Som han har sett arving aldra lota. Och vid kvargen han har skapt heimen också. Att det är i brevbran. Och det blev en längre förra pastor. Helt från tullig och matne och lycka till. En nødsta djevast, vi ner at hugsa om det, og skriva om det til tannen som jeg skriva, og trossa om det vi tannen ringte, og det var så løye at det var samme endamål til at vi tog jeg kom i kontakt. Og jeg vet at det var ånka averskan av mennesker, hvis vi ikke er i kontakt med Herren. Akkurat. Da jeg vet om gengast mennesker. For at hans hjertamal for lov og torra. Og tog bløyta så dørabars for meg at dette som vi leser om og i brøven om at vi skulle bygge og vi skulle takka. Altså, jeg har ofte omtrast om hvordan man kan takka seg inn og Guds vilja. Så det stendte jeg om det. At vi skulle at alt komme framfor han. Vi bøn, akatlan bøn og tøkk, sier han. Og så skal frigod som står opp med at vi dvervøyta gjørster og hoksaner okkar og i Kristi Jesu. Og det som jeg så fikk her nyer av blæget, det var nå bare innan ferdfånda, så begynte vi hæsson at takk at du elskar okkom. Så vi øyne kunne elska deg, vi lever mittlen vi kærløyga tøynen, og sjálvan dette han som vi høyra til. Så vi så langt okkar ekne, og vi dorskjøpt, og han vil at vi skulle, så ikke hans og vi likam okkara, som han bor i. Og det var en stor skikning, og i morgen av nødtjon for meg, jeg fer inn i Jesu hoksan, at hvert Hjertamal gods vi løyve, møgnon, og løymon tarra som løyta etter jeg sier, hesson Hjertamal. Ja. Og sannløsning han at det finnes ojak. Så Paulus sier for Filippbrevet at man lønges etter tykken ved hjersta leie Krist Jesus her. Så her så kjør vi til lust og i åren som han selv hever og i sånne hjersta til alt det tykkvand, ja, fra god til oss. Ja. Det altså et vers kom til meg her i Rombraun og kapitel 13. Ja. Og at det 2-3 vers her. Og det her året som sier, «Skilte onko neka utan til at elska hver annan. Tog han og elskar nasta søyn, hever oppfyllt lovene.» Og jeg får så hoksa om monen av lovene, og henne vesen, kan man säga, og virksomme, og i mån til nøyna og kærlegan, nu ikke sånn malan. Og vi vet jo til at loven hon krever et lag sjaute, men kunne omgang til å tilføre okkur nægra hjelp til at utføre det som hun kraute. Og til det som han så inne i her, i kapittel 13, vi er skilt i ången her utan til at elska hver annan. Tog han du elskar nasta så hever oppfyllt lovene. Og så forklarer han hvor jeg gjør. Tog sier han, tog hetta. Du måste ikke driva hår, du måste ikke drepa,
du måst ikke stjæla, du måst ikke gyrnast, og hvert anna bo og det stått inne helt i hesen åren, du skal elska nasta tøyn som til sjølvan, og så heter her verset tøtje, som jeg vet ikke man kan si at han logiska fylkjan av sånn kærleikan, men han sier her at kærleiken gjør nasta noen ikke tøy kærleiken oppfytling lovaren. Og akkurat her uttrykker at kærleiken gjør nasta noen ikke jeg vet ikke om det kan huksast at det støver hver vi kunne være antimot hver nøren, utan at det fint at han tøtjer på noen. Det altså å si at han tøtjer på noen røkker ikke ordentlig til, og det gjør det heller ikke. Ikke mån til han kærleika som god til å elske oss vi, og som han hever vi hele andan fyllt dere gjørst vi. Det han sier her i Rombraun 5. kapitlet, at kærleika gods uthelter og gjørsten okkara, vi hele andan som giver nok nere. Og det blir så øylig moner og vi får noen krøv som vi ånga kraft har til at utføre. Og så heter det her at i stedet for krøvene så kærleiken kommet inn og innehelter alt det som skal til fire at lovene krøv fås ut. Ja. Ja. Att det akkurat det samma som Petrus säger i sån förra brevet och kapitel 4 och vers 12. Eftersom en och kvar över finns nya gåvor så här kommer det in som händer tar vi tjänar för öron. Så gör det vi nya gåvor som vi där finns framan. Eftersom en och kvar över finns nya gåvor så tjänar sålös för öron. Vi henne som gåvor hushållare över markfalt och najgods. Så det samliga var in och det samma som Paulus skriver om Rombraun. Akkurat, ja. Akkurat. Det samsvar ordentlig, ja. Ja, och det det som är så stor antydning och i löv och att vi gänga i något vi tack. Det som hästen personen gör det som skriver i vär jag be Herren om att och med mun kunna gänga in i vilja Guds vill och vi åkara. Och jag var nöjd till att skriva hur Jack in i vilja Guds vi mun och lov, ja. Alltså hämtan här detta här som så skriva i tack till han som viskar och jag om jag vill ju viska att det går vilja ta in. Och för du älskar och och som du säger Jan, kärlek Guds uttalt och görs några. Vi har antal som given något. Ja. Så vi små Guds, vi skapt och existeras till gåvverk som går från en annan lagt röja vi skulle leva i tajmarna. Till här och kvulten akkurat. Och häst ner värsten som god ger och lika med åkara och nöjte lika med åkara till ifrån förnören. Ja. Och det är något som Jesus Eisen nämnde i Matteus 11 här. Där han säger till att kom ger till min alltid som strävar sig och tungt. Jag ber och älskar jag att det kan kvilla. Och så säger han är inte åk. Alltså det är inte åk mot att det kan. Och där är mer så respekt för så mjuk respekt för det hjärta. Så vad säger han? Ja. Miltor. Ja, jag kan lucka finna det här. Matteus 11. Ja. Och han säger här att han säger kom igen till min att strävast och ha tungt att bära, jag ska ge dig en kvilla. Tæt og mot artikken og lære mer til spek for å eimjugra hjärsta, så skulle tid finna salen tikkara kvilla. Spek for og eimjugra. Ja. Av hjärsta. Så det kan ikke være bedre sammansetning i hæsson. Hvordan vi okkom, ta vi kommer til lansara, og ta også gaklet, og bilen løtt, og tog og mot gaklet, og bilen løtt. Så kan det ikke være lattere. Altså, det er han som virker i åkken, og for åkken er jeg vilje virke etter som jeg var vilje. Og hvordan kan vi til nøyta? Og det alltid så om etter tøyende,
og verda fyrir meg, og erda fyrir meg dagliga. Mittlan hetta takk fyrir at Kristus røst jokken opp vi ser fra hinnom deg, så det ikke langt vid som liva, men han lever løsøyt og i okken. Ja. Så Paulus i Galatbranden, kapitel 2, ja. At nå det ikke langt jeg som livet, Kristus lever og i mer, og livet som nå lever, og jeg som liker noen, lever i trunnet av sånn gods, som elsker meg, og gav seg selv for meg. Og så endrer han ved å si at jeg sitter ikke nøye gods og gjeldt, det sørste verset Galatbranden 2, tog fast rettvise vi lov, så Kristus deg til ønskes. Og han sier i sørste verset nå, at vi lovene deg fra lovene, for at det kan leve for det godt. Så alt samlever inn og hjertet okkara, vi har liantet noen, som jo talsmæveren til honom som. Altså, vellæsen han på at takka vi hatt elementer på styr, som kærleidjen. Tog god kærleidjen. Så henger ikke sammen i Bibelen. Nei. Altså, Bibelen dette sjunter, bådskapen i Bibelen henger bare sammen. Vi kærleikene som god, og som fra gode. Og tog heter så av medelig større tøytning at vi får fætre tog. Jeg har opplevd tøyer hver og at ta seg man for nekk om hos kærleika, så ble han sagt, ja, men du så trill rundt det, ja. Men altså, vi kan gå si at det på tamma, ja, men god trill rundt det. Og til han så, korsen ikke lykka vel, tog at fire at han kan lete okkur njolta og få fætre ui som kærleikan, så vær god nøytter til at teka faktisk rausingsna, fire bråtene, og av seg sjálva. Og det gjør det han ta ui sånn han så hekka krossen, og røpte til færen, god mor, hvor to færen framæra? At det er noe standtant, altså, også, at han gjør det alt. Altså, han som opphavet, og enden, og bergjanen, og angen ende kan man godt si, at dette ævet han. Jeg husker seg inn og i hese atlan, som han hever vi løyve okkara, og i tøyene som nu For jeg vil skulle bære honom avvokst, som Jesus sier, Arne for å ta løyve dødja for jokk. Altså, det fytler så av metallet. Og jeg skriver at det tenkte vi skulle tåre å skrive at det gjørs kvalitet. Det en tjon i granna län som var til 60 var Brittlevsted, eller så løs det skriver av. Og dette livet var lukkelige. Et lukkelig liv sammen. Så skriver jeg til det hjertelig at lukke vi livene sammen. Og så nevnte jeg nettfattet som du sier det her, og i hesten som jeg skriver i. Ja, så vera teita verande, trygg og vel og kærløyke, men største av tøymene kærløyke. Og jeg formulerer det til teg personlig, altså. At det løyver seg tikkene. Så var jeg sinte spent å vite om væren for at jeg ikke vet tog, som jeg skriver til deg bæg, og så sa jeg i morgen til jeg vakna, så har jeg nesten gjort det. Og det så utrolig at hutten kan vi ikke, at vi bytter hver annan opp, og i kærløyke og gav om verskene, som skriver stentere. Få hver annan å brenne og i kærløyke. Som du nevnte, få hver annan å brenne, og kærløyke og gav om verskene. De verskene jo lagt å røye frem og undan til åkne liv. Så det så herskende gode til løyve vi livet. Ta han fær så et hjertemål oppfylt. Og jeg som løyve okkara. Det så valsikna, og det så størst. Som tanken her er at ta ut god og opphavet. Skapte mennesker. Han har gjort alt klart da. Alt var til reier til at det sørste, kronan av skaparversten. Mennesker skulle inntaka scenene, kan man säga. Og at hoksa seg til at det var hans hjärstans kärlek, hans hjärstans langsel etter å få skapt mennesker som kan være først fire, så det som det skapt i myndgods, at gjøre attersvær til Guds kärlek.
alltså enklar eller robotar tar kunde inte geva atmosfära. Nej. Och på kärlekarna. Och det är man tar sig i tydligt det öla näck om kunstig intelligens. Att och så det att han är ett lag spårningen är väl öla länge framme att kan människa skapa en kunstig intelligens som för att alltså säkra av människan att bli klokare än människan. Och jag vet inte om det är men människan kommer ångan till att skapa tandförstand konstiga kärleka i mån till den kärleka som god till älskar och via. Och som han har lagt ner i oss. Det kan inte komma lycknas. Det är en flöjmer, det är en strömmer, en å som är så stor, ett hav av nöje som, ja, vi skiljer det inte, men som Paul har inne i långt här sändningarna, vi tackar för det. Ja. Och det tacksamhet, det är attersvärre till Guds kärlek. Så tar han säger till att största av dem är kärlek, så vet vi att vi kan inte nöjta vid tryck. Ja. Ja, så vill att jag tar verande tryck och väl och kärlek. Ja. Och det kommer ju fram för morgon att tacka tryckven ger underverk lika med okkara. Och inte långt är och räkna. Men husgods, tempelheilig antans, livande bostad och gods i andan av folk. Också där till att detta lika med nu ta livande bostad. Det är en livande bostad. Ja. Akkurat som Rembrandt Hall säger att vi skulle be honom fram lika med okkara. Till antaliga godsterska okkara. Och inte bara kunna smänta allt, men vi är omskapt i ämten och jansennes hansare. Så vi kunna röjna vad vilje Guds är. Och nu kommer det alltid till att det är ta gåva, och ta domliga, och ta fullkomna. Kvar är det ytla. Tack för vi Jesus. Ja, tack för Jesus, ja. Vi sända liksom var krossfäst vid honom. Ja. Alltså det är helt en standard att vi är hansare. Det är bara så störst att det är till att fatta faktiskt, men jag också om att det här som du nämner här i men lycka för att vi här han säger här i börja 12 kapitel som du nämnde akkurat nu att är amen till kontoj bröder att assisten vi misskon Guds att bära fram likam tickare som livande heilat god och domligt offer. Detta är andaliga godstyrkan och så det är att gänga in i det här. Ja. Det är faktiskt att bjöa sig fram till Gud, till Kristus, att han släpper att bruka likam och till att fylla sin kärlek vi och att låta det strömma utfra. Eller flöjma utfra. Det som är, jag vet inte man kan huxa så här en bil vid två motorerna. Kan den ena motoren är simpelthen så vanlig och bara ger för tre. Ja. Kanske bara backar istället för att köra fram. Ja. Och så en motor som är fullkomna, som nästan flyger. Ja. Och det blir så monoren och det här liv någon tar vi liv och naturliga liv. Ja. Det naturliga, alltså det naturliga upprunaliga människor i och det är kärligt. Ja. Ta faktiskt ger rum för de andra. Ja. Ta är det liksom den destruktiva, negativa kraften som bryter oss ner och vi känner det. Ja. Vi människor vi känner allt det här. Men som det kom fram, Kristus häver vid krossen om tids till borster. Ja. Så ta mycket motoren, ta mycket livskraften. Ja. Är tillgänglig för oss. Och kan kommer vi göra? Jo, gör så väl. Fråga mig till att fylla att det här ullad vi tunne kärleka så att det flyger över till människor. Jag minns en för några år sedan då sa jag en lucka som en sån tankation firma. Det kan ske att det var något som sa vi egen. Men det var som om vi sa en marsk och av marsken stod ett ullad. Och att det ulladet det var fyllt vid vattnet. Ja. Men det blev fyllt, det blev fyllt och blev överfyllt vid vattnet. Ja. Så att det flammade iver ut av dessa marskerna. Och i kraft av tog i vattnet så blomstrar allt uppa. Ja. Och det är egentligen så att åkra lover att det här gör det. Ja. Vi lever i en marsk, en gör,
och en bär gör med malt det är inte alltså det är inte eller hon allt äntligen men ta och det här himmelska vattnet släpper fram äta och det händer ju något på. Ja. Och som tryck var Jesus som har hela andan och jag ta ett här livande vatten släpper att flöjma fram så blomstrar det runt om och ja det Jesus säger också till att jag har sett det kun till det att det skulle fara ut och bli avväxt och avväxt tycker jag ska vara vi så fären kan ge till allt som det ber han om och i namn och bön. Och så där till detta säger Jesus och i talen till synar är han för ut av lojet. Ja. Och till to han talar om tror jag att tar han så ber att han dessa trutja kapitlarna i Johannes 14, 15, 16 så ber han fären om att vi skulle vara ett och han ber ösen för tajmon som vi åren tarra kommer att trycka med. Akkurat. Kan jag säga att det som kommer att trycka Herren Jesus och det är långt att be för ett tajmon. Ja, nämligen. Att det skulle vara just det som han alltid öppnar vara här i livet. Ja. Jag ber inte bara för Jesus men också för tajmon som vi åren tarra kommer att trycka med. Och det är så inte netto att vara avväxt. Den første avvoksten i livet som en människa att det kommer till trygg. Och så känner till livet att flauta ut till andra människor. Så nu är det inte längre det som liv, nu är det Kristus som lever mer. Och till hans liv som och är som lika med ja, det stämmer att Gud vare tack som Kristus är alltid löjer och kom fram till sier. Och av varje steg är lätt att gå och enka kunskaper som åpenberas vid akon. Och kvoi tøy vid og gav i enge kristna for god. Altså vi det da. Ja. Og ta det så leser 17 her, at andre kapittel, 17 Korinthbrev 2. Ja, 17 Korinthbrev 2 og vers 14. Og du leser så i 3 kapitlet, og du kommer ned mot endan her. Da sier han til at god anten, og så får han bare ikke nøyta. Men alt vi som vi ankom for i anledningen, avspekler dårlig gods, vi vil omprøyt til så moment, altså fra dårlig til dårlig, som fra herren i ant. Ja. Og tar vi så her var hesa tennast, og sier han, og 17 Korinthbrev 4 vers 8, tar vi hesa tennast, så missar vi det ikke mot. Og så mengan færre munne løyve, i början av hese underfot og tøyene, så ber jeg herren så endelig om at han skulle løye meg, og han skulle takke seg av meg. Men jeg glemte dette som jeg er inne i han nå. Jeg takker honom for det at han løyte meg. Akkurat. Og planen til honom var langt å byrja over, det var bare jeg som skulle få egen opp for det. Hvordan skal han løyte meg nå? Ja. Altså, det er helt enn stand. Ofta husker jeg at vi bia bønner som ja. Faktisk vent øvåt da. Ja, nettopp. Vi kan bia god, god, bruka med. Ja. Men til god som sier, bruka med. Ja. Ha? Ja. Ja. Og til her, og landamal ligger faktisk, det er, altså, god kan bare bruka okkom, om vi bruka han. Ja, det er en kjølsom venting i hesten her, sjølvande. Ja. Han tøker okkom. Han tøker okkom. Han gjørs tøkan okkom. Og et annet som jeg alltid har så glad for, da jeg har en lett egen mot jomfries ned, er dette at takk at vi myndeløyga tøynon, kunne råkne okkom livande i Kristus for i Arsangods. Kvoi, du såle skulle øysene til råkne tikkon som deg fra syndene, men livande vil god i Kristi Jesus. Og til Rombrev 6:11, ja. Altså, han har lagt fält nyer och året, eller brövene, eller skrifterna. Han hatt och vi vet gänga efter, och i samband med det att han främmer sin vilja och fär åkna gänga fram att han hatt. Ja. Jag husker att nu med oss om att det är
lägg mest till taktiken till futchendamen. Ja, ja. Det att halda okkom borster fra Guds kärlega. Ja. Borster fra att låta Guds kärlega släppa fyllokara sal och sinne. Låta han släppa att fortälja okkom att han älskar okkom och på tammat okkom faktiskt få okkom költa. Men akkurat det verset som du läser, det ätlanda verset är såla skulle eisen tid rokna tikkum som dig fra syndene. Alltså fra de negativa livskrafterna, de negativa motorerna som jag tar sig om i Janne. Ja. Vet inte om det kan brukas, men rokna okkom som dig fra tog, ja. Ja. Tror jag, vi är så här än, vi är inte kommit till himmels ända. Och tror jag, vi här så likam i ända. Ja. Och här släpper fortsätten att lumpa okkom, hvis vi leder okkom lumpa. Nettopp. Og det vi ikke rokna som goda. Nettopp. God roknar okkom deg tog at Kristus sånn hans er døye, fire syndrokkere. Ja. Og det som så ligger etter til okkom at vi roknar på samme måte som han. Ja. Da vi roknar okkom, ja, men jeg som kjenner alt dette her innan løymer som jeg vet ikke at det går, kan jeg bare rokna med som det han fra tog, og rokna med som livande for gode. Ja. Ja. Det kan du. Det har vi, alltså det är faktiskt enaste maten. Det blev så underfullt för mig förra i veckan att det här själv Guds av okkon i Kristus och själv okkara, alltså, av honom. Och så det som man säger i Hasonsson 2:14, här säger han, du har mig nu fjalla javen och i luft bergsens, lät mig sådja andligt höjt, lät mig höra maltöjt, då maltöjt är sött, och andligt höjt är insligt. Hasonsson 2:14, och så kom den här istingen fram, och en perla i himmel ska vara till av Jesus finns inte, halt av vi älskar tøynen läsa, till liver i kärlökans lint, och en ver av skapningen äcklöjer till, kvärt om han äter sig vinte, han fävner till, intar till, och i söjne mynt och ber till vantjarna, och i vantjarna vinte. Och så kommer det till okkon, alltså mänkan du kände till vesela vojk, god hägneslia till långt, men hevast avmarska, tröst du väl och i frälsarens faune till gomt. Han trofast och lejer sig öjna vi, han trofast och lejer sig öjna vi, till ett orre ass inte glömte, han kännes vid det, så intenslig och i mån kvärt av folten till rönt. Och så kommer det här verset sånt nu i Hasonsson. Och i kapitel 6 och vers 9-12. Och nu är det som om att det är vi som ger attersvär till Hanna. Etla vi vill sport kvärt är viner tog fram om ärar viner tog en vakraste av kvinnor. Kvärt är viner tog fram om ärar viner. Så löjes så jag tog bönar och så. Och så ser hon viner moin är kvitor och rejor. Han ber av 20 000. Han sångren 5 minuter. Och minnes da jag var baden, jag hörde henne tala om Hasonsson och ljusnen av att han var och brukar och vet vad han sa bror. Och ta tacksta mer alltså så är det människa lite ta så till man sa hur så människor gjorde det jag älskar och förstanna. Ja. Men nu är det en helt annan hotter man ser det efter. Då nu ser man det efter hans är trofast emot och och så vet allt vi är och jag kan själv till näka och ända Jesus ständigt om att han kunde inte göra utan färsens vilja. Alltså ständer i hans fyra att det vers ja. Det är ett fantastiskt vers vi så lojtar efter det och läste upp här. En människa som kan inte göra ständer det bara fram va. Vi fyra och vad vers det? Ja, ter och i hans fyra. Och jag har inte lagt märke till detta vers för en bror kört jag kunde vara vanvitta att sonen kan inte göra sidan här och till nämnt att hvis du inte finner verset så bara lojt efter det ja. Ja, jo. Det är otroligt avvärst allt det här
som vi har framme her i saløtene, tror jeg at det er nettopp til årsaken til Johannes 5:19. Ja. Ja. Jesus tog til åra og sier vittar, sannlega, sannlega, sier tikkon. Det er ikke noe merke til det her. Jeg så ikke den mannen som sier det, vi akkurat som var stedet sammen til en bøyptøyma. Jeg så ikke han enn, hvordan han sa ut han sier dette. Sannlega, sannlega, sier tikkon, sånne kan ikke gjøre av seg selv. Men best det og i han ser færen gjøre. Så det som han gjør sånne somlag. Så her sørst du etter her forhold til hvordan knytt vi det til han som sier om okken at han ber færen om å gjøre okken 8 vi se og så han var 8 ved færen. Ja. Og så sier han her og han sier sånn at det skal være 8 vi okken. Også det uttrykket. Og til to og som vi taler om, så trykk på han. Og vi drar ikke med til oss selv. Vi som kommet til trygg vi åren herra. Ja, vi åren som lever en. Ja, som de som har vært undan okken. Ja, undan. Her var givet okken. Ja. Og som atlandet vi gjør vi ikke bare år, men jeg ser her kærlighetskraftene som ja, akkurat. Rydgjegods, ja. Då han säger oj nu kommer jag tänka om det i 17 Korinthbrev, 17 Timoteusbrev kapitel 3, ja. Ta han kommer till ändan av kapitel någon. Att allt i avor skriver och lärdomar. Så vet vi talen och trösten skrifterna jag skulle ha väl. Och jag husker om att det här personliga mina vägna. Och nu får jag efter till detta hjärtamalet som jag nämnt jag börjar vid. Alltså kvart hjärtamal, Guds vi mera och Guds vi tära. Och han säger här så omätliga gott. Men ver to vers 14 och i 17 Timoteusbrev kapitel 3. Men ver to oj toj som to har lärt och som to har varit sannförd om. Du varst jo for å gjøre lastet her. Og du kjenner fra baden av henne høylige skrifter, som kunne gjøre til vågsandelig freds og vi trønner av Kristus Jesus. Så kommer det til at skriften innblåst av godt, og nyttelig til lærdom, til sannføring, til rattløyen, til oppfostran og rattvise. Og så kommer dette mennesket fram. Så Guds menneske. Adressen ikke den naturlige menneske. Det er tekst ikke vitt. Nei. Så Guds menneske kan være fullkommet først for det, at gjøre alt godt verk. Og han løte han her, og i Elim her i Saltafyr. Og det noe et år så igjen. Altså, det fullstendig av brøyte inne i alt det. Ikke bare i løtene, men i åkken, og i mer. Ja. Det han gjør. Han arbeider i året så innom, alt og i nødt. Han kan ikke ta, som vi gjør, ta gammelt og nøyt og blanda det sammen. Det er ikke noen ikke tøya. Det er et åre som alltid er nøyt, til å tale som menkan og tøyt. Altså det er det året som gjør alt nøyt og mer. Så tar han først et hjertemål framt og i munnen og likam. Det er akkurat det her som jeg alltid så helt enn standande. Ja. Jeg tok så om han. Alltså det livande år så det så fantastiskt vet du som du säger där som citerar det han där som alltid är nytt. Ja. Det är alltid nytt. Ja, nej, aldrig gammalt. Aldrig gammalt. Aldrig, ja. Ja, och så spårstad där spårningen om heter några såna gamla A. Det är några såna gamla A. Och vart nytt. Vattnet som renner och igen är alltid nytt. Du kan stanna och hitta ner ute. För första sekund som för så är det nytt vatten. Grävt är gammalt och vattnet är annat. Ja, allt är gammalt. Men gräser runt om, det blir nytt av varje år. Ja. Eien jo det som renner igen. Det inte gråt. Nej, inte gråt. Helst inte malt kommer gråt är bara andra kan man säga. Så leirarna. Och jag må bara säga att händan har tråkning är mer personliga. Einas i ett liv.
Nu vill jag var inte hur släkt det kom i hesen här tøymannen. Men det vi är bara ett lov. Och kvoi jag hade väl nämnt det en år och tøyman för. Det gamla färg, ja. Ja. Ja, vi öja alltså personliga räknar med öjna så öja ett lov till lov Kristus är i mer. Och vi att räkna med och i samma stöv för gode och färgen som Kristus räknar vår kan det tacka med in och i verk Guds vi mer. Att rösten är så sant ut. Ja. Kan det tacka med in och i verk Guds vi mer. Han gör sitt verk, alltså han viskar, alltså det är allt innan nu till ja. Det ja. Det. Och för med berg av vilja och att viska efter gåva vilja så innan. Så kvar är det nu är i mynten så. Ja. Är självvara. Ja, det är akkurat det. Ja. Ja, men kan jag ta en mynd as nu på det. Kvar är vit och just nere. Ja, jag själv det hade jag sagt oss. Jo, men tek du en ljóspære. Ja. Hon lyser ikke av seg selv. Nej. Hon kalt og grå av seg selv. Men ta og i strømere for jøknene, så kan hun ikke lade være ved lys. Hon slipper ikke undan av lys. Og det nok ikke ljøsene, de har en av livet, tror Ja. Som at det skiftas ut. Så. Som alla gör. Som alla gör, ja. Men han det här lyskraften som är akkurat som han elektriska strömmen så för att det elektriska tål där virka. Ja. På samma måte vi hela andras kraft och jockorna. Ja. Att det är det som för och till att lysa och till att skynda. Och vi kan inte ta ärna att lucka lite som en pera kan ta ärna av att lysa. Så får vi helst tid ärna att det är bara att Guds kraft, Guds kärlekskraft släpper och virka och gökt någon och till han som gör att det lyser. Det är en märklig formor att se det på som Paulus säger i Romarbrevet 15. Det var alltid vi gör också när det var läkare som kommer med en lust som gör det då. Och jag kunde gott också med bara att lysa till han nu tror jag. Jag var ska ta rätter och jo det är gått efter. Okej, ja. Och det är Romarbrevet 15, ja. Och jag har från tydligare vänt åter till hese verserna. Och det är vi till vi höjtningarna att göra. Han säger här i vers 8, säger Kristus är våren tjänar henne omskarna. Alltså att det är omskarna till jötarna. Kvar du läser nu? Jag läser Romarbrevet 15 och vers 8. Ja. Och han börjar vi att säga att det är kvar mot i öron vers 1. Och så ösne Kristus tog mot i åkken gode till dårt. Och så säger han, jag säger Kristus är våren tjänar henne omskarna till vittnesbörd. Han är tjänar henne omskarna. Kristus är tjänar. Han tar präck var han tar sista kvalitet man säger han vet han. Ja. Han vaskade dem för att han tante tajm. Och tar att snacka om kvar rockna hin hackste ja. Och han säger vet där att ju mitteltäcka som han är tjänar. Och kvar är så hackstor. Det är han som tjänar. Tjänar ja. Och så säger han Kristus är vår tjänare henne omskaren och till vittnesbörd om att god är sannåra vår för att stäfästa lyften till fäderna. Och så säger han, men höjtningarna skulle pröjsa god för miskon som skriver tog skall jotta till med den höjtningar och lovsynja navnet höjn. Och uppåt vi sagt läges till höjtningar samma vi falska hansara. Nu menar han attor vi ursasfalka. Og oppatter lov i herren alle høytningar og prøysjonen utfall. Og oppatter sier Isaias, han dvøler i de gamle skriftene, så det var bare til Aren da nødja. Koma skal rådskots Isais, han som røyses rå i høytningene,
och han skulle höjtingar våna. Och så ändrar han, så ändrar vi hästen här. God vånaren är fytlet till om vi allar glädje och ötlom fri och trunne, så till kan vara röjk och vån vid krafthåll i antans. Och i självor, och detta kom så person, jag kunde så råkna till självor. Ta nu god sålös vi götar, vi höjtningar. Kunde så råkna till så vi att andra som god tjänar. Och ta öliga störst. Jag har i mina öliga störska meningar om alla människor. Och ta öliga imus det råkna i dig. Ja. Men här gav tjänare gods mer en tillrejning som han slett sig praktiserar Arne kommer känna Jesus. Han har gjort på inte också. Han råkna i dig för skall. Det som han sagt det att och det dräpa. Saul och Tarsus, ha? Men hva gjør han nå? Jeg har jo også tatt fått lov visse om tikkum brøver, møyner, at det at det kun sjálfur er fotler av gosk, filter vi ødlom kunnskapet, fører fire at amena hver annan. Tau har vi for en par skriva heldur gjart til tikkara, for atra amena tikkum etter nøyne mer given av god. Det er et utrolig sterk uttrykk. Paul, jeg leser ur Rombraun kapitel 13. Ja. Du har lyst ur Rombraun kapitel 15. Ja. Og her i midtelen, Ja. vidar vi jo her kapitel 14. Ja. Og det er en fantastisk kapittel om hvordan vi skal fære Etvik for når. Jeg vet. Så ja, at han forklarer hvordan imisk vi det er. Han teker lukka som pålander her. Ja. Og røyner sameina på parst, kan man si. Og da tås han ikke om jøder og hetninger, Nei. Helt ikke et frelst eller ofrelst, endefødd eller ikke endefødd. Men middelen okkon som tryggva. Ja. Så vita vi jo rent praktisk det her. Det er først ikke å være naiv for at, eller vi skulle være naiv for ikke å suttje det her, at vi heva imiskar motpålar i middelen tryggvande mennesker. Men kapittel 14, Ja. og i Rombraun, Ja. han sier her, «Tætje og imot i hånden som veikur utrunna, utan å seta tekken til doms om avskående hansara». Ja. Og så nevner han forskjellige ting her. Og så sier han her at, han nevner til doms at som vi har trygg til bare eta kanskje orster, og andre har trygg til eta alt. Da. Så sier han, «Tann og eter, må ikke vannvira tann og ikke eter. Og tann ikke eter, må ikke døma tann og eter. Til god til å tige mot jo. Og vi ligger alle tøyene og i sånne spenningsfelten at vi dømer hver annan, og bedømer hver annan. Og dette er vi har dømer hver annan, spyr han, hvor er det du dømer tjener annarsmans? Ja. Han får vågjere, eisne, og i vers 5, han sier, en setter en det hakker enn annan, en annan setter alle det lykke. Ja. Så hemmeligheten ute, det hemmeligheten ute, det skal være en bestemte dag av vikene som heilar etla. Hva skal han sier? Ein og hver har fotla visse, hvis hun egnar sin. At det her, det er et annet som er øyningst jeg nevner i samband med det her. Hjertamal gods vi akkom, det er bygge herren om at det må ikke forsømme at være han sier hjertamal. Sjalvor, ha? Så var det gjerne for oss hanten. Jeg er ferdig bare på en nøyd. Sånne dagen, og jeg er ferdig til hans første rot av Øyrejek, va? Nei, jeg kan si at det er jo Øyrejek. Nei, gamla rett. Gamla rett, ja. Og så kommer vi til Sands, og jeg fer så vidtja til som er verda, og hei er utrolig gav løt inn i her, vi døtrene og konene, til bare til her bar og søstrene, og så nøker jeg å ta det kære her. Så fer jeg til Breibraten, gå i Sion, og var sammen, vi var tjejfalsk sammen, og minnes herren. Jeg begynner langt å ta mest, jeg sier, sikningsene av å være at han er vær.
Men så ser jag att jag är med och ägnar runt hon här och sant det. Kyrkan är lojtel och är fejt till steg. Att du ska inte färra för sånt. Om du måste få en sess. Och jag fick en gåan sess. Och en bort in i kyrkan, ja. Och det blev så fullt. Att det stod, i allt det måste vara en 300 folk. Så det mesta stod, flertalet stod utanför, ja. Och så får hända göra för dem fram. Och jag begynte bøyna vi har mestja øynløyka. Det er jo ikke noen bådskapen. Og i sannsjen henne, til hesten som følge grevar. Han har vært organister i kyrkjene, sier presteren. Og han har haft dette mannskapet som sang her framme i kår. Vi harmoniko og gitarren, men som sångko. Og tar skulle så synkjens två sannsjene, vi endarna gjøre for en inne, ja. Och så fer allt detta fram och Atanas och prästen så för dottern upp tacka pappan om. Och hon är om 20 år. Och man märker det här hur han närm görsten. Jag har själv varit här, jag var här i Trus och malade i husen så om appan och jäsegentene. Och ta var han sonen som var fyllt i östen till en son han var 3 år. Och jag vet inte om det hade flera döttrar. Det är kört av vi alltid något av det tvär döttrar en son. Och så mest kände han ögonlöka han tog appen för eller pappen för ur kapellen i hans och talade i. Och det är så hon för en omman. Hon var sista var pappa mot. Så talade jag attor och så var jag just vid lära för henne. Men du anar så lite avvirke av du ger. Du gör nästan alltid dyra snäg av dig själv. Det är sannolikt alltså. Du kan inte göra det själv. Och först då räknar vi att du gör det av dig själv. Så är det att skriva här då. Akkurat som Jesus. Ongat i nærkostan færen, var vi jo i tøy som han gjør det, at det var veldig færsens, han var hjertemal færsens, vi sånn, at han skulle loja deg, han fylle til og med og åkken høtt. Og dette var det meste interessere for, og så kommer vi ut av grøvene, og her stender jeg med vår, og jeg fer til han, og prater vi han. Så sier han, minnes du hva du sier om meg, og nevnte navnet om meg, ta i grannen som meg, pappen till es i lappen favor säger han. Vart det tog. Ja, det var det. Tog mest det här att året då är bara fram och samband vi tar vi Herren är just för åkom. Inte tar vi just vi har. Ta levt det alltså. I mest det så eller näck från oss i samband vi heter Facebook. Och det var sant som lojkar på att det som illa ut och som är av samfälla vi tryggvande folk, men det kände jag inte. Nej. Alltså att det är så viktigt att vi det som till nu läser i Rambraun kapitel 14. Ja. Inte vär och värlös i åkken. Och vi får räkna, han kan inte ha samfälla vi, han är så, och hon är så hålla så. Och här läser du bara inte övrigt av tog. Som vi ut naturliga människor också. Allt har varit rätt. Ja. Och tog är det så säckningar. Det är inte av åkom. Allt det av gode som i Kristus samte åkom vid sig själva och gav åkom till henne så satt här den här. Så vi är då sända på i Kristus. Som det var gode och använt vid åkom. Vi ber Kristus att vi satt vid god och vi satt vid han som kjente ikke synd, men som god gjør det til synd for oss. For jeg vet ikke hva skulle være at det er samme som han rettvis og godt. For det er godt. Det er så fantastisk. Ta og jeg heter her, for løyvet av livet og i okken, og i midten okken. Ta kommer det her enden, oppsummeringen av tog, som han begynner her i 13. kapitlet, at hvis det ikke skilter når noen elsker hver annan, og så får han i holdt vi 14 og sier hvordan vi ikke skulle være, men hvordan vi skulle være, så ender han her i 15. kapittel, til hun leste eisen i halvtid. Han sier,
tætje tog kvar og imot i øron, ens og eisne Kristus tog imot i okkon gode tildult. Akkurat. Og det hattar for løyve til å liva. Ta det han da sikningen som du nevner. Ja, ans og Kristus tog imot i okkon gode tildult. Ja. Ans og vi tog imot i kvar en øron gode tildult. Ja. Ja, så nu kunne vi ikke komme bortsett fra at det er hjertemalgods. Ja, akkurat. Så jeg vet ikke hva tid også, og jeg vet ikke hva vi skulle si at men det er for mer enn å møte det gaver enn til hesarskjentning. Ja. Det må jeg si. Ja. Jeg er ferdig at jeg bare heter at det på. Kan du spille bønns av Jakob? Ja. Gå ferdig vidt. Vi er her så innelig takk som fire. Det har vært du gjørst, og gjørst av okkon, og gjørst av øre mennesker. Det er åttan at du slipper fra meg at gjørst av okkara, vi tog noen gjørst av male, så vi er ikke på sjur. Du skriver stender herre at om vi øyer alt, og her er ikke kærløykan, altså kærløyka gods er i ånd. Om vi gjør lika mot å være brent, sier han, har vi ikke kærløykan, så er i ånd. Og om vi byter ut til føyet, alt det er i øye, og har vi ikke kærløykan, så er i ånd. Og så kommer den underfotla fragrønsen om kærløykan, som er til Herre Jesus Kristus. Hvordan han er, og han virkar i løyve okkara. Så Herre er god, leta vera. Tøyt hjärsta mal som fær okkona liva. Tøy hitt løyve er ikke verst. Hetta løyve, Herre, to er enda født okkon til. Er evet til vær tøyt løyve til gav okkon til Jesus døye av Golgata. Vitande til at han var ment til å gjøre det, han var ment til å ta det atter, ikke sånne vekkene, men okkara vekkene gjør det han til, så vidt øyne skulle få lot, og i hele løyga hans herre, og i rattvise hans herre, og i øtlån til gave som flyter fra det her, som vi kunne lese om i skriftene, og livande gjør oss i okken vi andan, som vi okken bor, fra det her. Takk for det, herre. Og signa til deg som er i hesson verste herre stenen, som det er så voja. Og signa til alt deg som virker i hesson verste. Gau fjær i himmelen, og kun sjálvar vi. Vi takkar til herre i Jesu navn. Amen. Amen. Så var henta sendingen hjertemål hesefer kommer enda. Og for jeg takkar til som har hukt og til som har lustet. Og ikke gå sikning fra eneste avdekken. Jeg heter Daniel Adol Jakobsen, og sammen med det her på Færøver. Takk for Jesus.